Ja, hejsan gott folk. Det var jag igen. Som plågar er. Jo, en viktig sak som jag ser det, som vi gick fram lite grann i liven vi hade här nu. Och det var det att vi måste byta ut polisledningen. Och jag tror att många poliser skulle bara hålla med mig. Polisen måste få mandat att använda sina tjänstevapen. De har ju, och det ska ingen lägga sig i. Inte privata, inte journalister. De ska inte lägga sig i polisens arbete överhuvudtaget. Vi såg ju när det var en demonstration i EU. En EU-demonstration i Göteborg. När vi hade EU-toppmötet här. Då var det en yngre man då. Han är väl något äldre nu förstår jag. Som blev skjuten. Om det var i magen eller benet. Det kommer jag inte ihåg. Men jag är emot våld givetvis. Och det var säkert den polisen också. Men det var bra gjort av den här polisen. Han använde sitt tjänstevapen och det fick han ju själv för sedan. Men det ska man göra. Är man polis och de ska ha rätt. De ska ha rätt att använda sitt tjänstevapen. Om det så är pistol eller om det är tårgas eller elpistol. Så ska de använda det. För det ska inte vara så att uppkäftiga kriminella ska stå upp i ansiktet på polisen och ropa massa kvädesord och kalla och spotta polisen i ansiktet och kalla dem för alla möjliga saker. Jag skulle vilja se den människa i ett annat sammanhang. Vad hade det hänt exempelvis? Om du hade stått i en krogkö och spottat krogvakten i ansiktet. Jag är helt säker på att den vakten hade tagit tag i den här individen. Precis som det som skedde nu i Liseberg. När ungdomar. Det är ingen som har talat om hur gamla de var. Men det var bra att ha Liseberg att de stängde av dem och att de ska inte, om det fanns möjligheter så skulle de få återvandra till där de kommer ifrån. Men om inte det finns så finns det någonting, så borde det finnas ungdomsfängelse. Det passar dem bäst. Förr i tiden så fanns det någonting som hette uppfostringsanstalt. Det var ännu bättre. Ja, nu hör hur gammalmodig jag är. Men det såg jag för. Ordning och reda. Det hade vi förr i Sverige. Och det ska det vara nu med. Därför anser jag att polisen ska få ha sitt mandat att göra sitt jobb. Och det vet jag med säkerhet. Att det finns poliser som absolut... De är helt frustrerande. De vill inget annat än att göra sitt jobb. Och det här med saft och bullar, det är förlegat. Det är socialdemokratisk politik rakt av. Och vänsterpolitik. Och även Miljöpartiet för den delen. De är nog med på ett hörn de också. Och Centern. Nej. Andra politiker som vill väl. Vill polisen väl. Jag menar, det är inte vilket jobb som helst. Det kräver verkligen uppoffringar för att vara polis. De får möta alla möjliga situationer. Farliga. Och att de har uppdrag att hjälpa oss. De är våra beskyddare helt enkelt. Folk ska kunna gå exempelvis på Liseberg eller andra nöjesparker utan att det ska hända sådana här saker. Och de... Jag ser dem som mer eller mindre att de terrorister. Indirekt så är de terrorister. De terroriserar befolkningen genom att planka, smita över och gå före i kön. Och ställa till elände för andra människor. Otrivsel.
Man ska kunna gå på en nöjespark och trivas. Man ska inte gå där på en nöjespark och känna sig otrygg. Och för att komma tillbaka till det här med polisen så ska de banne mig få... De ska ha mandat för att få göra sitt jobb och inget annat. Så är det bara. Vad ska vi annars med en polis till? Och det var som jag sa tidigare, är det så att det inte går att skicka ut dessa kriminella, då ska de ha hårda straff. Ungdomsfängelse. Det var ingen fel på det. Och så sen då tycker jag att polisen ska, de ska ha högre lön. Det måste bli ordning och reda. Ingen ska bli... De som ställer sig upp sig mot polisen och säger massa hemska ord och det ena med det andra till en polis. Där ska polisen ta tag i dem riktigt rejält. Och förr i tiden vad jag vet så tränade polisen kampsport. Jag hoppas att de gör det nu också. Varför inte använda den kunskapen? Och ge de där individerna en riktig, riktig omgång. Så det svider. Alltså sätt ner foten. Man ska inte stå och vänta på att de ska slå till. Utan det är bara till för polisen att puckla på dem riktigt rejält. Det ska vara hårda tag mot sådana där individer. De har inte... De ska sys in. De ska inte gå fria överhuvudtaget. Det är, och förresten så skulle poliserna bära fejkade namn. De ska inte ha sina äkta namn på namnbrickan. Det ska de ha på sitt ID-kort. Där det står att de är polis. Så de kan ta upp och bevisa detta. Där kan det stå deras äkta namn. Men inte på uniformen. Polisen ska... är besviken på att de inte kräver det själva. Att de ska gå ut med deras namn på uniformen. Det räcker med den här brickan de har. Då kan de ta upp den och visa den i så fall. Inte annars. Det här är ju... Alltså jag fattar inte att det kan få gå till på det här sättet. Men jag är väldigt glad när Hasse berättar om en situation där uppe där han bor. Det var bra. Där Hanses granne blev hånad och de höll på och slog på hennes ruta där. Vi har ju träffat henne tidigare. De är väldigt trevliga bägge två. Hon fick ringa till Hasse och fick hjälp. Och som tur var så träffade Hasse en man med utländsk härkomst. Och det har inte med det att göra. Som de gick och hämtade de här barnen. Och han fick dem att följa med. Och de fick ställa upp sig på rad och be om ursäkt för vad de hade gjort. Och jag tror inte de gör om det igen. Så ska det gå till. Egentligen skulle han passa väldigt bra som polis, den här mannen. Men det är en annan sak. Det måste vara sådana som säger ifrån. Och det var en annan dam som hade försökt att säga ifrån. Och hon hade också utländsk härkomst. Så det finns många bra som vill ha ordning och reda i Sverige. Men det är tyvärr dräggen som syns. Men det är dags. För att visa oss ut i världen att vi inte är ett sånt simpelt land där vi släpper löst allt möjligt i Sveriges land. Utan nu måste vi visa att vi kan få ordning här i vårt kära fädernes land och inget annat. Ordning och reda i vårt kära fädernes land vill jag kalla det för. Okej. Okay.
Är det så att ni vill swisha en slant så kan ni göra det till 0739448241. Och tack än en gång för den live som var. Och tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Och det är gratis att prenumerera. Jag lånar det här utav våran sheriff bara för att jag vet att jag får det. Tjingeling!